Hej och välkommen till ATL TV:s Youtube-kanal. Här lägger vi varje vecka upp reportage med nyheter från jord- och skogsbruket. Länkar till längre versioner av inslagen hittar du nere i beskrivningen. Glöm heller inte att prenumerera på vår kanal. Men nu drar vi igång veckans nyhetsprogram. Uppsving för rekoringar. Långt kvar till självkörande skotare. Och här är en fyrhjuling för både arbete och fritid. Hej och välkommen till ATL TV och veckans nyhetsprogram. Vi ska börja i Skyrup där Lantmännen Agrovärme nyligen invigde sin nya biokolsanläggning. Där ska det produceras ungefär 5000 kubikmeter biokol per år. I utkanten av skånska Skurup ligger ett av Lantmännen Agrovärmes fjärrvärmeverk. I början av december började även produceras biokol här. Ugnarna eldas med flis och om allt går enligt planen ska den nya anläggningen ge 5000 kubikmeter biokol per år. Vi binder ju kol i backen igen och på så sätt så blir ju själva fjärrvärmeprodukten väldigt klimatneutral. Vi tror ju på den här, vi ska tillverka biokol här i 25 år i alla fall. Biokolen från anläggningen ska till en början säljas som jordförbättring, men det pågår forskning om flera möjliga användningsområden. Henrik From har därför förhoppningar om att marknaden ska växa betydligt framöver. Jag kan ju tänka mig att marknaden kommer att växa enormt, särskilt om man börjar nu blanda in det i djurfoder till exempel. Det är ju en enorm marknad och andra tillämpningar. Man pratar även om att blanda in det i betong för att få en miljövänligare betong. För att en storskalig användning av biokol inom jordbruket ska bli möjlig krävs någon form av ekonomiska incitament från politikerna. I åkermark där avkastningen är högre kan biokolen bli ett intressant val. Ja, det tror jag. Det tror jag. Och särskilt nu vet jag att Centerpartiet har väl lämnat ett förslag om att ge någon form av bidrag för att stoppa kolet tillbaka i jorden. Och då tror jag definitivt på det. Och så innan vi ser dem på spannmålsfälten tror jag nog det dröjer, men alltså till lite mer där du får mer avkastning på jorden, typ grönsaker och sånt, då tror jag definitivt att det kan vara vettigt. Rekoringar har fått ett rejält uppsving. För den producent som har tid och gillar den typen av försäljning går det att få god ekonomi i det. Ida Båring har länge sålt köttlådor på olika rekoringar. Ida Båring säljer kött via 7 olika rekoringar och kunderna beställer via rekoringarnas Facebook-sidor. Just den här kvällen är det utlämning på rekoringen i Hör och Ida förbereder de olika kundernas varor. Allt ska vara betalt i förväg så bara själva utlämningen sker på plats. Då skriver jag, hej, då är din beställning packad. Det blir bla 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 att swisha till. Hon har sålt dörrlevererade köttlådor i 7 år och via rekoringar i 2 år. Men i år har rekoringsförsäljningen tagit fart ordentligt. I början av året sålde jag större andel köttlådor än en reko. Kanske ja, 60-40 kanske så. Men nu är det snarare tvärtom. Ja. Och nu är jag ju inarbetad på så många ställen. Så det har ju varit en tid där man liksom har fått... Det kan inte ha lönat sig så bra. Per djur räknat blir intäkterna högre än om hon hade skickat djuren till slakteriet utan återtag. Men hon lägger också såklart mera tid. Tack så jättemycket. Hon ser det som att djuren fortsätter att ge gården intäkter även efter slakt. Jag har ju försökt att räkna på hur mycket jag vill ha betalt för det arbetet som hamnar, som jag lägger från när jag hämtar återtaget kan man säga. I början tog det jättemycket tid. Jag blev jättestressad och så här. Alltså för det svåra är ju att jag vet ju inte hur mycket kött jag har från den dagen jag hämtar det. Och då ska jag oftast lämna redan den dagen på en rekoring. Så att nu, och jag lägger inte lika mycket tid. Jag har ju hittat efterhand ett system hur jag tar bokningar och liksom så. Blir det självkörande skogsmaskiner i framtiden? Skogforsk har kommit en liten bit på vägen. Men än finns det mycket som återstår med tekniken. Blir det en förarbod eller hemarbete? Och hur många maskiner kan en operatör ha hand om samtidigt? Skogforsk avslutar nu sitt projekt med att utveckla en förarlös maskin.
Vid en visning utanför Uppsala körde maskinen dels enbart med hjälp av sensorer och dels med fjärrstyrning från en arbetsbod. Vi har ju visat på att det går att terrängnavigera. Vi har visat på att det går att detektera personer runt maskinen med väldigt hög noggrannhet. Vi har visat på att det är nästan lika effektivt att sitta på distans och köra maskin som sitta i maskinen. Även om man i projektet kommit långt så menar Olle Jelin att man nu bara har öppnat frågelådan. Nu återstår det mycket skogsspecifika frågetecken som är kvar att lösa ut. Dels löser man med säkerhetssystemet så vi får upp den tillräckligt högt. Jobbar med regulatoriska frågor, jobbar med anslutning, konnektiviteten i skogen mot maskin och bod och maskin och kontor. Jobbar med digitala traktdirektiv, acceptans i samhället, bra kameravinklar, var ska kamerorna sitta, förarstöd, vad behöver man för miljö för att kunna styra maskinen på distans. Ett av spåren som Skogforsk jobbat med är att ha självgående maskiner men med möjlighet till fjärrstyrning på distans. Då kan man ha en operatör som ser över flera maskiner. Så just när de kör på huvudspår och så vidare så kan man låta dem gå autonomt. Och så kan operatören ta över om det blir några problem eller vid lastning och så vidare. Inslagen du ser här i programmet finns oftast i längre versioner på vår sajt atl.ny/ATLTV. Där kommer det ut nytt material de flesta vardagarna. Men nu går vi över till nyheter i korthet. Ett nytt skatteförslag gör det förmånligt att investera i nya maskiner nästa år. Går det igenom omfattar det såväl traktorer som inredning till exempel mjölkningsanläggningar, säger finansminister Magdalena Andersson till ATL om förslaget som är ute på remiss. Skattereduktionen gäller inköp med ett anskaffningsvärde på minst 24 000 och som ska användas i 3 år eller mer. Och nu är det klart att skogsfonden Silvestica är den som köpt Stora Ensos omfattande skogsfastighet i Halland. Fastigheten har produktiv skogsmark om 4 600 hektar och virkesförrådet uppges till 800 000 skogskubikmeter. Och prislappen, ja, den landade på 940 miljoner kronor. Då har vi kommit fram till veckans Instagram-inslag. Här kommer ett litet urval från våra följare. Här kommer en skogstraktor som var väldigt modern 1954. Det är en BM35 med ösa halvband. Riktigt kul att äntligen få provköra efter lite reparation och service, berättar Kristoffer Mattsson i Dalarna. Här transporteras 20 ton Åkerman 700 från mitten av 60-talet. Seb Göransson var tvungen att sätta dubb i larverna för att den inte skulle slira när den kördes upp på transporten. Vingrävaren är perfekt när man vill rensa år. Och du hittar Instagram-kontot under namnet Tidningen ATL. Nu ska vi kika på en fyrhjuling för både arbete och fritid. Det tycker i alla fall ATLs ATV-expert Per Johansson. Och speciellt gillar han förvaringsfacket. Can-Am har flera större modeller, men Outlander 570 med vetfin motor och 48 hästkrafter fungerar bra för både arbete och fritid. Jag tycker den passar lite till båda delar, höll jag på att säga, lite nöjeskörning och lite mer åt arbetshållet. Lite minus först. Vi har ingenting som skyddar drivaxlar och damasker. Och det tycker jag är synd, det borde man ha om man ska ha en arbetsmaskin. Jättebra lyse på den, fantastiskt lyse. Det är nog det bästa av allihopa vi har provat. Som sagt, det bästa av alltihopa. Ett riktigt lastfack där bak. Vi behöver ha med lite vantar, kanske en extra tröja eller en termos med kaffe eller vad vi nu ska ha. Kanadensaren har också något som är riktigt uppskattat på vintern. Värme i handtagen. Jag tycker den är skön. Du har en bra, du sitter jättebra. Du har bra koll på alla dina reglage och de har fått till det här med tumvärme och handtagsvärme jättebra. Det är ju skönt så här på vintern. Det är ju jätteskönt. Att slippa frysa om tummen. Ja, absolut. Och det var allt för det här årets nyhetsprogram. Men det kommer upp nytt material under jul- och nyårshelgerna på vår sajt. Bland annat en årskrönika och ett inslag om Sveriges största traktorsamlare. Då återstår bara att önska er en god jul och ett gott nytt år. Stort tack för att ni tittat och på återseende.